Nu tänkte jag prata om parametrar till metoder och vad det är för någonting. Här har vi klassen person. Varje person har en sträng som är namnet på personen och ett heltal som är åldern på personen. Och nu tänkte jag visa en metod med parametrar. Här har jag alltså en ny metod i vår personklass. Det är en booleanmetod för att jag vill att den ska svara ja. Det är som att ställa en ja nej fråga. Den ska svara ja eller nej beroende på värdet på den här parametern. Metoden heter older och det var ett namn som jag valde själv och nu försöker jag hålla det ganska kort. Okej, då ska man tänka då på när vi står här inne och ska komma på hur ska jag skriva den här koden? Sitter man kanske på labb eller tenta eller något att fundera på det. Hur ska jag skriva? Vad kan jag göra? Ja, då ska du alltid försöka tänk inte på hur brukar det se ut i facit eller sådär. Utan tänk på vad vill jag göra och vad har jag? Det där med vad har jag? Vad har jag att tillgå? Det är mycket viktigare än vad ni någonsin kan ana. För att när vi står här i början av en metod här, vad har vi då? Vad har vi tillgång till för värden? Det är det jag menar. Jo, vi är ju i en metod som är i en klass och klassen har attribut. Så attributens värde har vi alltid tillgång till från alla metoder. Så det kan vi konstatera att här har vi name och age för det objektet som vi har anropat metoden på. Så name och age har vi. Vad har vi mer? Ja, vi kan förstås skapa saker. Vi kan skapa egna heltal. Inte x är lika med 10. Det är alldeles utmärkt att skriva det. Om vi behöver ett värde som är ett x-värde med startvärde 10 så skriver vi det. Men det är inte, så det är fritt fram om det behövs. Men inte det jag är ute efter, utan vad har vi nu när vi står på ruta 0 här i början av den här metoden? Förutom attributen så har vi också parametrar. Vi vet inte vad den där H2 kommer ha för värde. Och det är det som är det fina. Vi ska skriva kod här som funkar oavsett vad H2 har för värde. Vi vet inte vad den har för värde. Men vi vet att den kommer ha ett värde. Hur kan vi veta det? Jag kommer till det. Jag ska förklara hur vi kan veta det. Det är liksom inbyggt i språket. Att om vi skriver int H2 här så måste den som använder metoden måste skicka in ett heltal. Och därför så kommer det komma in ett heltal. För om den som försöker använda older inte skickar in ett heltal så kommer kompilatorn säga nej, det går inte. Du måste skicka in ett heltal för det är enligt definitionen här. Och eftersom kompilatorn säger nej så kommer det aldrig gå att köra utan att skicka in ett heltal. Så vi har tillgång till H2 för att vi har alltid tillgång till parametrarna i den metoden vi står i. Och vi vet att H2 kommer ha något slags värde för att annars är det omöjligt att anropa metoden. Så vi kommer ha H2, jag kan rita den som en sån här variabellåda. Vi kommer ha H2 och det kommer ligga ett värde där i. Men vi vet inte vilket värde. För att den här metoden older ska fungera för alla värden. Och om vi då tänker oss att vi har en ålder för personen som vi har anropat metoden på. Och så har vi en ålder som skickas in. Ja, men då kan vi ju jämföra dem. Vi kan jämföra dem. Till exempel då, så kan vi kolla if age större än age 2. Ja, då hade vi ju att denna personen som vi anropar metoden på, dess age var störst. Ja, då var den older och då sa jag att då skulle vi ha return true. Och sen annars så kan man faktiskt göra return false. Det här borde vara en helt
korrekt lösning, tycker jag. Man kan skriva den kortare. För vi ser här att om detta är sant, returnera sant. Om detta är falskt, kommer vi till else och returnera falskt. Det är alltså alltid värdet av detta villkoret som kommer att returneras. Så att egentligen, det är helt okej att skriva så här. Men egentligen hade det räckt med bara en rad. Och det är return age större än age 2. Så. Och det blev precis samma sak som det jag skrev innan. Så vi utnyttjar alltså att age 2 kommer ha ett värde. Vi behöver inte veta vilket värde, utan vi ska skriva kod som funkar för alla värden. Och det tror jag nog att detta gör ganska hyfsat. Okej, för att göra det extra tydligt då så ska vi bara tänka på att någon annanstans, jag har lite ont om plats, men vi tänker att någon annanstans i någon annan fil eller i en mailmetod någonstans, eller ja, någonstans i alla fall, så kommer vi då kanske anropa den här older-metoden. Och det är person, vi har kanske en person p1 är lika med new person. Och så skickar vi in värdet Kalle och 32. Det är bara för att visa exempel. Det har jag pratat om i min förra film. Hur man anropar metoder och så. Icke-statiska metoder. Men vi måste som sagt ha, på något vis måste vi ha ett personobjekt för att kunna anropa den här metoden. Och sen så om vi vill då ta reda på, eller använda den här metoden för att ta reda på om Kalle är äldre än 50, till exempel. Så kan vi göra p1.older och så kan vi skicka in 50. Och det är bara här, det är bara detta jag vill säga nu för att göra det extra tydligt. Vad händer när vi skickar in 50? Och varför skriver vi inte age 2 här? Nej, alltså age 2 är bara ett namn vi ger det i själva definitionen. Och vilket namn det har i definitionen spelar ingen roll när vi anropar. Utan det viktiga är att se typen och att vi faktiskt skickar in ett värde av den typen. Och det gäller alltid. Typen måste stämma. Här stämmer typen för att 50 är en int. Och att den heter age 2 behöver vi, det har vi ingen aning om här egentligen, och det behöver vi inte veta. Så vad händer då? Jo, p1.older, det gör att vi kommer hoppa in i objektet p1 och köra den här koden. När vi då har en parameter så kommer värdet av parametern att kopieras in i age 2. För att när vi hoppar, eftersom vi gör metodanropet, så hoppar vi in i metoden och börjar köra den. Och det första som händer när vi börjar köra metoden, det är att de här variablerna som står som parametrar skapas tillfälligt. Så att vi börjar med att age 2 faktiskt skapas i minnet. Så det blir den här lådan som jag ritat ut innan. Och när vi det som skickas in i anropet, i detta fallet 50, kommer kopieras in i age 2 och läggas i lådan. Sen kommer koden köra och nu kan vi plötsligt se att både den och den har värden. För vad har den för värde? Jo, den har ju värdet age som är värdet för det objektet. Nämligen i detta fallet 32. P1 hade age 32. Så att den kommer vara 32. Och vad har den för värde? Jo, det har ju värdet som vi hittar där. För att när vi skriver ett variabelnamn så kommer datorn alltid gå och leta upp värdet. Så den har värdet 50. 32 större än 50. Det blir false och false kommer att returneras. Så är det funkar med parametrar. Jag ska också säga då att detta, man kan ju ha många parametrar till en metod. Just i denna metoden kan jag inte komma på några parametrar. Men vi kan ju fylla på med fler här.
Int H2 och int A, jag vet inte vad A står för. Och då är det ordningen som avgör här. Namnen spelar fortfarande ingen roll. Men om det står två heltal här, så är det ordningen, jag skriver 10 där, så är det ordningen som avgör vilket värde som kommer att kopieras in i vilken parameter. Så argumentet 50, värdet 50 alltså, kommer att kopieras in i H2. För att 50 står först, H2 står först. 10 kommer att kopieras in i A. För att A står nästa, 10 står nästa. Nu vet jag inte vad vi skulle ha A till i detta exemplet, men det var bara för att visa. Ordningen spelar roll. Typen måste stämma, spelar jättestor roll. Men namnet spelar ingen roll. Jag kan ju till och med döpa int x lika med 10. Och så skicka in x där. Det spelar ingen roll. Det är värdet av x, det vill säga 10, som kommer kopieras in i A, ligga där under hela tiden metoden körs. Så snart vi har gjort return, return avslutar alltid metoder. Så snart vi har gjort return, metoden är slut, då försvinner de här minnet igen. Och kommer inte skapas förrän nästa gång vi eventuellt anropar metoden. Okej, så det var bra och jätteviktigt att veta om parametrar. Titta gärna vidare om det är mer ni vill veta. Tack så mycket. Hej då!